slipping, kissing, and I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom. Klar med 6 gånger 5 minuter skate. Hårt då. Så det var jobbigt. Men det börjar ju bli mer sådana här pass nu mot tävlingssäsongen. Mycket mjölksyra. Eller vad säger du, Peter? Ja, men det ser bra ut. Ser väl förberedd ut inför säsongen. Ja, hoppas på det. Det är det man har jobbat för. Det är sommarens grundträning som har gått bra och nu ska det spetsas till lite inför tävlingspremiären. Ja, lite krädda. Fin krädda. Ja, fint pass. Nu är det färdiglekt. Nu är det slut på dagisutflykten till Hoveberg i början på oktober 2020. Ja. Nu blir det varmkorv med bröd och boy och pepparkakor när man kommer hem. Ja, det är gott det. Riktigt gott. Kör lite utan stavar för att träna balans, hitta rätt tryck i skäret och sådär. Så det är inte dumt. Blir lite mer benstyrka också. Hitta liksom tajmingen. Jag har även kört lite impulser, snabbhet. Så jag kommer åka här nu i 2 timmar ungefär. Så det, ja, fokus har varit på snabbhet. Och sådär då. Åh, jäklar! Nu har vi åkt färdigt. Det är fan. Ja, vi ska tydligen käka den här nu. Då har vi? Ja, en slice. Vad är det då? Ja, det är någon sån här paprika, eller vad säger jag, med chili heter det, va? Den här ska vara... som ett organ. Ja. Annars ska ni få smaka. Men ska man inte ha sån där, vet ni, odla, är det, vad heter det? Morsan som odlar. Mm, morsan har odlat. Ja. Jag skulle högst rekommendera en sån bit. Den där var liten då. Mm. Men ska man inte ha typ någon gräddfil? Gräddfil? En kilo ner i mun. Det är inte 10 minuter. Nej. Ta den här då. Ta det hela? Ja. Åh, helvete vad det bränns. Alltså, skojar du med mig? Den eller?
du då? Odödliga. Skitsnack. Men då får han känsla. Då kommer jag. Men det var inte så farligt. Jens Burman, då får du en till bit. Men fick inte jag någon kärna ännu? Ja, den kärna jag. Ska jag ta den här då? Ja, ta den då om du vill. Kan vi ta en till då? Ta den där du. För jag rör på hela biten alltså. Ja, men nu börjar det lägga sig. Nu känns det mest att tandkött eller någonting. Men sluta! Okej, det där var då. Ja, så min... Nu bränns det in i munnen. Den var inte så stark som jag trodde att den skulle vara. Va? Lite, alltså den är stark, men det är inte så här... Så att man... Det var helt fruktansvärt den jag prövde. Det är mycket asiatiskt över den här. Ja, det är det va? Ah! Nu. Ta en bit till jag då. Det värsta är... Ja, nu vart det värre. Jag börjar få ont i magen. Och jag svettar sig nu. Han var ganska stark. Men ta han där då. Ja, men det är helt tungan. Det är helt massa... Tungan här svullen. Ja, starkt var, men det var inte så här så att man bara gråta lite hur det var. Nej, man var lite snorig, men nu har jag varit med om värre faktiskt. Mm. Men jag tänker att de här gröna ska vara svinstarka. Den kanske... här kan du också pröva. Den Nej. Här är också stark. Ja, men jag vet inte om jag vill nu. Men... Häll upp lite mjölk åt mig också, så här ett litet glas. Och idag är det en bättre morgon. Det har varit riktigt skitväder här i dagarna. Nästan snö bland annat regn, men idag är det vindstilla och uppehåll. 3 grader är det i luften, men det går väl att härda ut med det. Idag är det 3 timmar stakning som står på schemat. Det märks att vintern börjar komma allt närmare nu när det är frost på morgnarna nästan. Inte riktigt ändå, men inte långt ifrån. Bara att fortsätta. Dags för lite eftermiddagsfika. Förmiddagens pass gick väl bra tycker jag. Jag lägger och vila lite nu och sen ska jag ut och köra lite löpning och spänstopp och sådär. Men först som sagt lite fika. Med lite bröd och mässmör. Det är gott det. Det är ju så. Det har ju blivit nu på slutet att vloggen har kommit på tisdagar. Oftast är jag ju klar egentligen med vloggen på måndagar, men det är ju egentligen textningen som tar tid. Jag brukar ju försöka lägga upp, eller jag gör det, att lägga upp videon och ha texten färdig samtidigt då. Därför brukar det bli att vloggen kommer upp på tisdagar, för att inte textningen är klar då till måndag kväll. Så därför brukar ju loggen blir sen då. Ibland är det svårt att veta liksom vad ni vill se och sådär. Så ni får gärna komma med lite tips och sådär. Och om det kanske är saker jag inte tänker på som ni absolut vill se. Så får jag se om jag kan få ihop några speciella önskemål eller sådär. Har ni några sådana så kommentera gärna. Och gilla videon såklart och prenumerera på kanalen. Så syns vi nästa vecka. Hej då!